Hej Sveriges och varmt välkomna till mitt kök. Idag ska vi göra en klassiker, en fransk klassiker, nämligen crepe. Eller pannkakor. Mm. Och det finns helt ärligt någonting som jag är ganska kass på i köket. Och det är nämligen att grädda pannkakor. De bara bränner vid. Bränner de vid? Ja. Jag har ju en 3-årig dotter hemma och hon får pannkakor 3 dagar i veckan. Så jag har börjat bli en fena faktiskt på det här. Bra. Mm. Då får du lära mig allt du kan helt enkelt. Det ska jag göra. Sen ska jag berätta också att vi ska ha en fyllning i de här crepen. Det kommer att ha lite färskost och lite kvarg som vi kommer att röra ut med lite citronskal. Och sen givetvis lite räkor i våra crepe. Mm, så kommer vi gratinera dem sen i ugnen. Och det här är en perfekt och lite härligt vårig förrätt som passar perfekt i helgen. Mm. Ska vi sätta igång med smeten? Det gör vi! En crepe-smet och en pannkaksmet är egentligen ganska lika varandra. Det enda man behöver addera i crepe-smeten är lite mer vätska. För den ska vara lite tunnare så att den lättare flyter ut över stekpannan och man får tunna fina crepes. Och i våran smet så har vi lite ägg, vetemjöl och mjölk och sen givetvis lite salt också. Och det viktiga här är att röra ut mjölet ordentligt så man inte får några klumpar med lite av vätskan och sen så tillsätter man all mjölk i slutet. För att få absolut bästa resultat med dina crepes eller pannkakor så gör smeten en dag innan så att vetemjölet får svälla ut ordentligt så blir det allra bäst stekyta och det blir mycket enklare att handskas med dem i stekpannan också. Så där, nu ska den få stå och svälla. Kanske inte en dag, men under tiden vi gör fyllningen i alla fall. Mm. Och fyllningen i den ska vi ha lite räkor som vi hackar ner och så ska vi blanda den med färskost och sen har vi lite kvarg i också. Så, nu är räkorna i det så blandar vi bara det. Ja, lite färskost. Något som jag tycker är ganska trevligt med crepes är det här att man kan liksom tänka tacos. Att det behöver inte bara vara en fyllning som man använder till alla crepes. Nu kör vi räkor, man skulle också kunna komplettera med lite, någon med lite god ost i, kanske någon med svamp. Man kan verkligen låta alla vid bordet få sin egen personliga crepes. Då har vi fått en röra här. Ja. Vi ska smaksätta med citronskal och lite hackad dill och svartpeppar. Smaka av. Mm. Mm. Det här skulle man kunna stå och äta med bröd. Mm. Var jättegott. Och det som är skönt också med färskosten att den är ju salt redan från början. Mm. Och räkorna är lite salt. Alltså vi behöver inte ha in salt. Nej, den här är perfekt. Mm. Och citronen är ju härlig pigg syra. Ja. Eller sen, smak egentligen. Ja, precis. Och sen är det så bra också med just färskost som du säger. För nu är det ganska tjockt och bundit bra. Men sen när värmen kommer så kommer det bara smälta ut och bli alldeles ljuvligt. Men ändå inte bli så här så det rinner och blir så här mjölkigt. Färskost är perfekt. Ja. Nu sätter vi igång och steker pannkakor eller crepes tycker jag. Mm. Det är nu du ska få visa mig hur man gör för att de inte ska trilla sönder när man ska vända på dem. Ja, men det är, även fast man har en sån... Det bästa jag steker tycker jag egentligen är en gjutjärnspanna. Mm. Nu kör vi teflonlagd för jag tror att det kanske är det vanligaste. Jämn värme. Mm. Se till att... Jag tycker att den får gärna vara på en stund redan innan så att man bygger upp en värme som är... Jämn över hela. Ungefär som gatustekarna i Paris när man går och köper sig en crepe. De här små vagnarna som bara står överallt. Man blir så sugen hela tiden. Och sen snåla inte med smöret för det ger en god smak tycker jag i alla fall. Mm. Så fort crepesmeten har gått i pannan, se till att cirkulera runt den ordentligt så att du får bort alla små bubblor. Och sen gäller det att ha lagom värme så att det blir lite bubblor också så överbliven smet fyller ut hela tiden. Så får man den jämn och fin och ganska tunn också. Och sen gäller det att låta steka, ha tålamod här så att den blir klar. Ja, vad tror du? Vågar du vända? Ja. Vänder du i luften? Jag vet inte om jag vågar göra det här med den här. De är ju ganska tunna de här. Jag tycker den ser väldigt bra ut. Titta! Lägg av! Den blev perfekt. Det är nästan en high five på den. Det är 10 poäng på den här. Och nu behöver man inte köra den andra sidan lika länge. Utan nu bara ta upp den så kan vi börja rulla ihop små crepes. Då har vi gräddat färdigt våra crepes och rullat in fyllningen i dem. Nu återstår bara själva gratineringen. Då har vi valt en härlig lagrad ost, kanske minst 18 månader. Typ prästost eller svecia passar också väldigt, väldigt bra. In i ugnen, 225 grader och så gratinerar vi tills osten börjar bli smälta så här härligt gott och fyllningen blir lite ljummen.
Och under tiden som krepsen är i ugnen så ska vi ta och bara dressa, så smaksätta en härlig blandsallad med lite pressad citron, olivolja och lite salt. Superenkelt och så gott. Kolla vilka kreps. Den här härliga räkfyllningen och osten på toppen. Och om ni är sugna på något annat än kreps imorgon så tycker jag att ni ska kolla in oss. För vi kommer bjuda på heta tortilla chips med en grön salsa. Smaskigt. Vi ses då. Hej då! Hej då!